Och då borde det här vara Hervé Godin Jong som kommer in på Kidam de Rivel. Han var felfri på hinder men hade ett för överskriden maxtid. Kidam de Rivel. Nu är det fem kvar. Och nu krävs det alltså att någon river och är sämre än Maria för att hon ska bli sexa och ta poäng. Men det är inte alls helt otänkbart, för det som du säger Lasse, börjar det trassla till så man kommer för kort in i kombinationer där borta, då kan det bli både två och tre bommar. Ja, det kan gå fort. Detta här är en något svårriden häst, men mycket kapabel. Det är alltså då en fransk hingst. Och har gått väldigt bra tidigare också här, under meetinget. Tror du att hoppkapaciteten Lasse på Kidam räcker till nu när det ser ut som det gör på den här banan? Ja, det tror jag att det gör. Dels har ju den här hästen en duktig mamma också som har tävlat med heter Dirka som Nelson Pessoa red och hoppat många puissanser på. Så att det, här ska det finnas kapacitet. Går lite långsamt här nu i början. Hästen bråkar lite med huvudet. Men det är en mycket spänstig häst. Men där får han ett nedslag. Som du säger Peter, väldigt okoncentrerad. Man ser hästen springa med huvudet på sne och munnen går åt alla håll. Och lite okoncentrerad där. Den glider spänstigt och flexibelt över tre kombinationen. Ja, det är ganska lätt. Det kommer nog de flesta den här sista fem att göra. Det är lite, de hästarna har lite extra i sig. Kommer att få en hel del tidsfel också här. Men runt på ett nedslag går han. Och på 1,25 för tiden. 5,25 för Hervé Godin Jong. Och sammanlagt 6,25. Och ledning med två fel före Jan Topp. Nu är Hervé Godin Jong i ledning. Före Jan Topp. Och Maria Gesser på tredje plats just nu. Och nu är det